Ja, Ludde. Du får ta oss igenom den här matchen. Jag kom precis i andra perioden och vrålade med högtalarna utanför. Ludvig Blomstrand gjorde mål. Så där kom jag in i matchen. Berätta vad från början. Det var väl en andra försäsongsmatch liksom, så att mötte ett bra lag. De är ju skickliga när de kommer i anfallszon och använder korta passningar och försöker spela mycket bakom oss hela tiden. Och det tog ett tag att komma in i det, och sen så tycker jag att vi ändå fick lite hugg och lite mera puck, och ja, det kändes som att vi hade lite häng, men vi har mycket att skrapa på och lira på, så att det vi behöver fortsätta jobba med. Men ändå, Oskarshamn, SHL-lag, måste vara en bra värdemätare så här då. Det fick vi lysa också. Ja, självklart. Nej, men de har ju haft en ganska skön försäsong hittills. De vann väl mot de har väl spelat mot Örebro och Linköping, ja. Och hade vunnit med ganska fina siffror. De är ju ett väldigt offensivt lag och spelar ju en fröjd i hockey, och det är klart att det är en bra värdemätare för oss. Vi får lite mera perspektiv på det stora hela inför det som komma skall. Ni hade Västerås hemma sist här. Är det något speciellt ni har tryckt på sedan den matchen till den här? Nej, alltså det är bara att fortsätta och försöka få ihop femmer och försöka få ihop special teams. Det är väl de här grunderna som ska sättas nu, och det är det vi jobbar stenhårt med. Så att det är bara att fortsätta gnugga på och vara så mycket på isen som möjligt. Vi gnuggar vidare fredag lördag nu nere i Köpenhamn, så Danmark i alla fall. Tankar kring det? Nej, men det ska bli jättekul. Det ser vi verkligen fram emot. Jag har inte heller någon jätteerfarenhet av dansk hockey, så det ska bli en kul upplevelse att se vad det är för fart där nere. Nej, jag tror vi är jättenöjda så där. Sen hoppas vi ses där nere. Vi ska ner i alla fall. Ja, absolut. Tack. Tack.